Hit till Västervik så kommer folk från hela världen för att klättra. Kanske främst för att bouldra, alltså klättra utan rep. Men jag ska faktiskt testa repklättring idag, för det lär finnas några riktigt fina klippor här. Hej! Hej! Välkommen! Tack! Vi är vid något som heter Rådsklippan i Överum, ganska nära idrottsplatsen här. Ja. Och vi ska klättra upp för det här berget. Ja, det känns lite tryggt att du inte sa att vi skulle klättra där. Ja, precis. Ja. Det här är ju en tuffare delen av klippan. Ja. Men vi ska bort till där repen hänger. Ja. Och där har vi lite bättre lutning. Det lutar åt det hållet istället för så. Ja. Men den är desto längre då. Ja. 25 meter upp ska du då, tänkte jag. Okej. Västervik räknas som ett av Sveriges bästa klätterområden. Och även om världseliten ibland kommer på besök behöver man absolut inte vara proffs för att klättra här. Det finns någonting för alla. Det finns både riktigt tuffa problem som det kallas inom bouldering och leder inom sportklättring då. Men också sådana som passar för nybörjare, barn, äldre. Och så finns det väldigt mycket inom en ganska liten yta. Inom några mil så finns det massor av klättringsställen. Ja. Så man kan hänga här i veckor utan att ha klättrat allt. Liksom. Så nu kan du börja klättra. Säkert klar, säger jag då. Ja. Och då säger du, jag klättrar. Jag klättrar. Var ska jag börja? Berget är lite fuktigt och mossbeklätt längst ner. Men högre upp blir det lättare att hitta grepp. Där ja, snyggt. Sen lutar jag inåt och trycker ifrån. Klipporna kan vara väldigt bra när det är kallt ute. Det är bättre friktion i dem då. På sommaren kan många tycka att det blir lite svettigt på berget. Kan man säga. Det blir inte lika bra grepp. Så att, många föredrar faktiskt att klättra på våren eller hösten när det är lite kyligare i luften. Jag sitter fast. Oj då. Så. Det känns väldigt tryggt att vara säkrad, för det är en bra bit ner till Caroline. Samtidigt är jag så fokuserad på att hitta nya grepp att jag emellanåt glömmer hur högt upp jag faktiskt är. Klättring, det är verkligen en utmaning både fysiskt och psykiskt. Det är en mysig naturupplevelse kan det vara. Man är ute i naturen, liksom i skogen. Man är med ett gäng sköna människor, har med sig fika. Det är liksom inte bara action och tuffa utmaningar, utan det ska vara trevligt tycker jag att klättra. Det är någonting som kan passa alla. Hur mår man då efter en riktigt bra dag? Men förhoppningsvis så är man ju ganska mör i kroppen och glad i hjärtat. Yes, härligt! Bra jobbat! Du kom upp snabbt. Det var ju hur lätt som helst. Ja. Inga problem. Du är som jord för det här. Ja då. Skulle vara 2 meter längre bara.